Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Star Wars The Skywalker Saga Extra Extra. Nu står vi här med en Darth Vader som har fastnat i sin egna mantel. Eller så blåser det väldigt mycket bakom honom. Men det ser inte klokt ut. Vad håller han på med egentligen? Jag tror han har dragit upp byxorna och så har manteln kommit i kläm. Oförmånligt skulle man kunna tänka sig. Ja, sen. Ja, det Nej, nu har det slutat spassa. Okej. Okay. Ja, men vi ska hoppa in i flygen. Flygen. Nu ska vi åka till Dakar. För idag tänkte jag att vi ska ta och kika på Dakar. Vi har ju faktiskt en Kyber Brick och en karaktär här i Dakar Space. Jag tänker att vi börjar med den. Och så får vi se hur lång tid det tar. Och sen får vi se om vi hinner med någonting mer. För mest troligt så borde vi hinna med någonting mer än bara det. Så lång tid kan ju inte ett uppdrag ta. Om vi nu överhuvudtaget får ta tag i den karaktären. Varför är den så himla genomskinlig för? Det är väl lite konstigt. Är det Vader som... Har Vader spassat ur så att allting har blivit tokigt? Var har vi... Nej men titta där. Det är ett race. Det är ett race. Det kan ju bli spännande. Vi får Shakti! Det är 14 styckna punkter jag ska ta mig igenom. Och var är de då? Okej, det... Nej, vi ska skjuta på mina. Så, ska skjuta på den. Ska skjuta på... Den... Den vill inte skjuta! My god, men varför... What? Det var sjukt konstigt. Ska du inte skjuta på dem där, eller? Eller var det där någonting annat? Det kanske var någon annan typ av punkt. Nej. Jag tycker att jag... Ja, det där var jättekonstigt. Super merkligt. Där har vi en... Jag får alltså inte... Man måste vara extremt precis tydligen för att kunna skjuta på den där. Jag tycker att jag har varit det. Fast det är vad jag tycker och vad som verkligheten säger, det är en helt annan sak. Det här kommer inte gå bra. Men kan jag bara få... Varför går det inte? Det här, alltså jag kommer ju att göra om den här. Var tar vi den sista då? Där. Vi har den där. Hinner jag överhuvudtaget? No way, jag hann. Jesus Christ. Men jag fick Shakti i alla fall. Okej, det är lite konstigt. Att jag ska i princip måste åka nästan in i saker och ting för att kunna få dem. Crazy bananas. By character. Men då kan vi göra så här. Vi kan ta och byta ut. Vi kan byta ut Dartan mot Shakti faktiskt. Där så. Väljer vi det. Då har vi Shakti istället. Och med Shakti. Ham. Nu är det faktiskt så här att det finns en Kyber Brick här. Det ska finnas en Kyber Brick här. Varför ser jag inte den för? För det här är... Allt sånt där är gjort. Danger Zone. Ska man också göra något? Okej. Jag vet inte. Det är någonting... Någonting som inte riktigt stämmer, känner jag. För den där kometen, det är bara pengar. Den kommer inte ge mig en Kyber Brick. Det är en Kyber Brick som ska finnas här. Det ser man klart tidigt om jag trycker på paus. En Kyber Brick. Ja, det får vara som det är. Vi åker neråt. Det kan ju vara att det kan vara ett uppdrag här nere som leder mig ut i rymden så att jag får en Kyber Brick där. Varför är den så här genomskinlig för? Man ser till och med Shakti. Det här var lite sjukt. Det känns som att det finns en ganska god chans att spelet under det här avsnittet kommer att balla ur. Nu är det många tokiga saker som hänt. Resistance base. Vive la resistance. Och var ska vi då börja? Inte med dig. Vi börjar med Shakti och så kollar vi kartan. Och sen så har vi har en Kyber Brick där. Vi börjar med den för den är... Den är hitat. Den är här. Då ska jag trycka på den. Där kan vi slå på. Den ska vi trycka på. Aha! Men.
Oj, oj. Vart är de andra då? Vart är de andra? En där. En där och en där. Aha. Okej. Okay. Så. Men hoppa ner då. Jesus Christ. Så. Men Jesus! Oj, oj, oj. Ibland så vet jag inte om det är mitt fel eller om det är spelets fel. Vi kan säga att det är mitt fel. Jag tar på mig det där. Jag tar på mig det där. Det gick ju ändå bra. Det gick ju faktiskt bra. Men jag tar på mig det. Ibland är jag som en olycksfågel. Det är någon här uppe. Och dit vill vi ju ta oss, givetvis. Oh, den här kan man åka. Och skjuta med. Nu blir det galenskap här. Nu hittar vi på något helt annat. Där är en karaktär. Det är lite kul. Hej! Här vill vi ta oss in i. Nu bytte jag liksom helt och hållet grej. Det var inte alls det jag skulle göra. Men det här var spännande. Ta sig in hit. Ta sig ner här. Nej men kolla vad det här för någonting. Va? Han slår på mig. Vilka spännande grejer. Men de exploderar nog kopiöst mycket. Vänta, vad kan vi bygga här då? Men, nej, sluta med det där. Vi behöver inte separera honom. Han vill inte vara separerad. Vad blir det här då? Blir det bara ett skydd? Ja, det blir ett skydd. Det kanske var ett skydd innan. Jag kanske inte kommer ihåg rätt. Det här var lite coolt. Vart tog vägen? Ska ta den här vägen. Vi tar den här vägen. Aha! Här står de och värmer sig. Han grillar korv! What? Han grillar också korv! Vad är det här för party? Varför blev inte jag inbjuden? Oförskämt tycker jag. Det är någon till här. Där! Du! Kom hit och grilla korv. Hur ska vi ta och släcka den här då? Kanske ska bygga ihop någonting av någonting. Kanske finns en... Det här är en massa delar. Det är en massa delar här. Och alla delar försvinner inte. Men här kan vi bygga ihop någonting. Inte den. Inte Shakti. Aha, här. Jag ska stå här och bygga. Då kan jag antingen bygga en vattenkanon eller en fläkt. Men en fläkt känns väl tråkigt. Vi kör en vattenkanon. Så. Kan jag slå sönder den? Det kan jag. Nice! Wow! Och så slår vi sönder den här. Så bygger upp en fläkt också. Bara för att se hur den ser ut. Ja. Jag tycker vattenkanonen var roligare. Men det är jag. Man får tycka vad man vill. Man får tycka som man vill. Jag dömer ingen. Hade vi kvar någonstans små pluttar här någonstans? Det var ju som ingenting där. Inte enligt kartan i alla fall. Då struntar vi det. Jaha, ja. Men då har vi gjort det. Det tycker jag var kul. Men om ni ändå är här. Vad har vi här för någonting? Här har vi ett race. Det kör vi. Kör det här racet. Ljus. Nej. Flytta på det. Ljus. Okej, 40 sekunder måste jag göra det här racet på. Jesus, det kommer aldrig gå bra. Det kommer inte gå bra. Eller kanske gör det. Jag vet inte. Jag får ju ändå hyfsat med tid för att kunna se vart jag ska ta mig. Ja, men det här kommer bra. Kan man ladda på extra mycket? Liksom turbobooster kanske? Nej, kan man inte göra. Det kunde man inte göra. Men det här går väl ändå ganska bra tycker jag. Inte så ill the pinket. Ska jag bara åka runt kanske? Ur spår! Jag kommer panga på er. Jag skjuter lite grann. Sätter skräck i gänget här. Hur ska jag kunna åka snabbare? Det är för att jag måste... Det här var sjukt konstigt.
Vänta, boost. Ah, man kunde boosta, det missade jag. Jag missade att man kunde boosta, det såg jag nu. Då förstod jag att man kan göra det här på mycket kortare tid. Då var det här inga problem. Nu vet jag ju också vart jag ska åka. Jag liksom bara åkte och såsade på och sen så hittade jag sen att det fanns en boost. What? Här gick det fort. Mycket fortare. Så, titta. 26 sekunder. Ja, det var ju med råge. Dakar Dash. Ja, men då har vi gjort det. Här, ska vi ta och kolla här borta? Det gör vi faktiskt. Hur många var det av varje sak här? Där. Det var 19 Kyberbricks man skulle hitta. Det är 4 karaktärer, 1 skepp. Vi måste åtminstone hitta en karaktär till. Den här ska vi ta och pumpa på. Nu kommer L. All right. Jag har alltså inget. De försvinner inte de där. Varför gör de inte det? Betyder det att jag ska kunna... Nu kanske de försvinner. De där måste finnas någonting. Där ser jag. Så. Där var den. Man måste titta, man kan inte bara stoppa ner huvudet i sanden, man måste titta upp ibland. Är det till race här? Det har vi för tusan. Vad är det för race? Aha, jag ska gå på den här 50. Det är någon form av hinderbana. No way. Och då kanske Shakti är liksom rätt människa för det här. Nej, trots att den ger dig. Hopp, hopp. Hopp, hopp. Hopp, hopp. Jag skulle nästan ha tagit den här stora karaktären. Jag tänkte säga Garmadon, men det heter han inte. Vad heter han? Grandpa. Nej, vad heter han? Kom ihåg. Grums. Nej, jag vet inte. Han heter någonting. Oh, snap. Snap. Yes. Got it. Det behövdes inte. 38. Wow! Jag skulle gjort det på 50. Jag gjorde det på 38. Hejo! Men nu är jag i och för sig här i närheten. Där har vi en grej. Det ska vi snacka med. Today is not a good one, friend. Neither me nor my droids could open that door in the command room. Okej. Du, vi ska alltså ta oss in i command room. För att du är... Skulle man kunna säga att han är oduglig? Ja, det skulle man kunna göra. Nej! Det var inte det. Nu fryser du. Ska jag ge den värmande... Ska jag blåsa på den? Så det blir varmt. Miwama Monikado Doppipanka. Doppipankaka, tyckte han sa. Tyckte han sa Doppipankaka. Här har vi någonting. Okej, ingen av hans droids kan ta sig in hit. Men jag kan ju fixa en droid. Som kan ta sig in hit. För jag har ju faktiskt den här lilla rackaren. Nu ska jag se, hade han ju där. Vad heter han? Vad heter han för något? Han hette... Grumgar var det ju. Grumgar. Frågan om Grumgar överhuvudtaget får åka i en sån här linbana. Det tror jag inte. Han har definitivt ingen körkort för det. Så. Så byter vi till Shakti. Shakti! Prost! Där har vi den. Och den ska... Inte den. Den. Aha. 1-4. Okej, då måste vi kolla vart de andra är. Vi har... En där. Där vi just kastade. Sen finns det en där. Och så finns det säkert någon. Jag tror jag måste nästan ta och rensa lite grann här. Annars kan det vara svårt. Men jag ska nog ha någon som har en puffra. En puffer. Nej. Hur många ska det vara då? Okej. Jag ser inga fler. Här är bara två. Ska det på riktigt bara vara två? Vad säger du? Okej. Okay. Gav mig väl inte jättemycket information. Ska det vara någonting som är gömt där bakom? Nej, men det kanske är så att det är bara två. Ursäkta mig. Vi tar och jag tar dig. Nej, det är fyra stycken var det. Det stod ju till och med. Vart är de andra? Där!
Vart är den sista då? Vart är den sista? Ska den vara uppe i taket kanske? Ja, det är en uppe i taket där. Det kan vara så att den är... Om man går in här? Nej. Jag ser ingenting. Varken till höger eller vänster. Ingenting där bakom. Nej, men sluta. Det var inte det vi skulle göra. Där uppe. Jag tror inte att jag ska behöva bygga ihop. Det känns inte som att jag ska behöva bygga ihop någon. Men det kan vara så att de är typ... Nej, inte där heller. Ah. Very strange. Där var den! Men gud! Ja, det går inte. Det går inte. Det där var det klantigaste jag gjort. Vi har om det där. Så. Där. Men, oh my god, hur? Men snälla! Vad gör jag egentligen? Jag vet inte vad jag håller på med. Alltså jag vet inte vad jag håller på med. Ska jag måste göra om det här ytterligare en gång? Det är helt otroligt. Så. Måste bara vänta någon sekund på att skjuta. Du får inte stå där. Snälla. Men flytta på det. Sådär. Vänta, 3, 4. Wow. Jesus. Missade jag den? Jag trodde jag tog den. Herregud, vad håller jag på med? What in the whole fried? Ja, men nu känns det faktiskt dags att ta och plocka en karaktär. Där har vi en karaktär. Det var en droid, va? Visst var det en droid? Jo, det var det. Som var närmast. Jag tror att det var det. Vi får se. Vi kan snacka med dig lite tvärt. You met Cadel Connix yet? Last time I spoke. Ja. Cadel Connix. Don't know. Här. Här har vi en karaktär. En rosa! R2KT. Okej, vi har fått ett nödlägessignal från Takadana. Okej. Du som ska leda allting. Okej. Jag kommer hjälpa dig. Det blir jättebra. Så, då kör vi oss mot Takadana. Mot! Oh, Jesus, vad fart det blev på den där ledrackaren. Mot Takadana. Men då... Kan jag bara ta upp Galaxy med Takadana och sen så... Aha! Vi ska... Oho! Vi ska ner på Mars Castle. What? Det ska ner på planeten. Jag trodde det var Takadana Space. Ska det här vara karaktären som jag då har väntat på? Vad spännande. Är rymdskeppet genomskinligt? Ja, det är fortfarande genomskinligt. Ser Shakti sitta där. Lite kul ändå. Lite tokigt här egentligen. Kul men tokigt. Nu är det åtminstone inte genomskinligt. Det hade varit jättemärkligt. Det här blir spännande att se vad vi ska hitta på. Hej, där kommer ett rymdskepp. Det var inte du. Det var det inte. Så, jag vill göra så här. Och så ska vi ta och snacka med dig. Vi klarar det! Kom igen! Mount! Jag åker på dig. Oj, nu går det fort. Hej! Okej, jag hoppar av här. Så. Hur många är det? Och sluta skjut. Eller vad skjuter du på förresten? Ja, där. Ah, här. Jag tror de här var på mitt lag. Okej, vad håller du på att ligga där? Men alltså, vad... Ska vi... Aha, det är för att jag...
Jag kanske måste ha en någon som inte är en Sith. Vi gör sådär. Vi tar snackbar istället. Nu. Okej. Okay. Yes, kom igen. Vi kör igång. Bygger upp här. Jag bygger upp. Jag bygger bra. Jag bygger bra. Att min karaktär, min companion, player 2, valde att vara så aggressiv, det var ändå lite sjukt ändå, tycker jag. Nej men, här är det. Stod du och beundrade byxorna? Vart har vi? Där har vi till. Så, och sen, wow, här kommer många. Nej, vill inte sprängas där. Snackbar! Håller på att gå i vägen. Så. Vart tog lilla droiden vägen då? Eller den rosa droiden? Men gud! KT! Se upp! Där. Det är ännu fler. Det känns nästan lite grann som att de ignorerar mig. Bara gör massa andra dumheter. KT är inne. Fast det här var inte inne. Det här var på andra sidan muren. Väggen. Vart har vi KT? Där står du! Yes! Nice! Helt fantastiskt. Du har lyckats. Varsågod. Här får du mig. Tack så mycket. Okej, okay, ska jag få KT där? R2KT, köper den. By character. Då måste vi nästan göra så här att vi... att vi tar och byter bort... Eller tar den. Varför plockar han fram? What? Vad var det där då? Det är lite crazy. Ta och plocka den här och sen så tar vi R2KT så, och så inte snackbar, vi tar Shakti. Vi tar oss tillbaka till Dakar. Har jag fått allting nu på Dakotana? Nej, det är fortfarande en karaktär kvar. Kan jag se? Nej, kan jag fortfarande inte se någon karaktär här. Om vi går interior. Nej. Det verkar inte vara som att det finns några fler karaktär här. Det kommer säkert komma. Det kommer vad tiden lider. Om det inte är så att jag kan bara snabbt springa in, så kan jag göra så här. Och så kollar vi. Nej, fortfarande 3 av 3. Då är det alltså ingenting som är där inne. Då är det någon karaktär som är ute. Och då får det vara så. Därför åker vi tillbaka till The Car. Och tillbaka till Resistance-basen. Men där stod det att jag hade tagit en karaktär. Det stämmer ju. För att den karaktären, Shakti, var ju från Space. Men fortfarande så har jag en Kyberbrick kvar i Space. Vilket jag inte riktigt är med på vart den ska vara någonstans. Men det får vara som det. Jag tänker att så fort vi har landat och ska vi avsluta, så ska vi fortsätta nästa del. Eller kan avsluta nu. Stort tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp. Skriv in en kommentar och se till så du prenumererar på kanalen. Om du inte redan gör det, givetvis. Så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång. Det är jag som är pappan och med kraften. Ha det med dig.